god kväll. Fredrik Ljungberg fortsätter att göra mål för sitt Arsenal i kvällens match mot Tottenham. Satte Freddy två strutar och The Gunners vann matchen med 3-1. Strax allsvensk fotboll, men först en tennisnyhet, Christian. Ja, tack Andreas. Ja, det är glädjande för oss att kunna presentera en ny svensk stjärna inom svensk tennis. Och vid min sida har jag en man som har klättrat på ATP Toren de senaste två veckorna faktiskt, från 128 plats, och nu ligger han tvåa. Välkommen Wook McEnroe. Tackar för det. Man kan väl säga att jag har gått som en racket och lite känt som racket. Lite som en racket, ja. Och vad är det som har fått de här fantastiska framgångarna? Ja, det var främst min racket. Du kör alltså med ett gjutjärnsracket? Det är min husponsor Shepso. Jag hörde den. Shepso. Nedanför små stenar. Exactly. Och jag får väldigt tunga grundslag med den. Det blir ingen rejält snack i den där alltså. Exakt. Men jag funderar på om jag inte når toppen inom, säg, 1-2 veckor. Jag funderar på att steka det hela. Vädret i samarbete med Proffis. Ja, då har det blivit dags för en endagars vädersprognos. Och vi tittar på onsdagen. Som en mäktig vind kommer Guds ande och fyller atmosfären med renhet över Blekinge och i södra Småland. Det kommer råda total andlig torka över hela Gotland och norra Öland. Strömmar av regn faller över oss. Strömmar av vårregn och höstregn är här över centrala delar av Sverige. Och det sveper in ifrån norska kusten. Som en mäktig vind kommer att fortsätta att stanna kvar i den här delen. Och då kommer en väckelsevind att svepa över ifrån Torontokusten. Hela vägen över mellan för Sverige och fyller hela, faktiskt, hela Norge. Och det kommer regna manna ifrån himmelen i Umeå och allra största delarna utav Luleå. Och det var allt ifrån väderprognosen över till nyheterna. Just det, Benny. Nu var det inte nyheterna utan det är sporten. Vi ska bara... Så tack Bok, jag tror att du kan serva där ute kanske. Okay. Och vi gör som vi brukar här på sporten, vi sätter punkt.